Naum, förlust idag mot Malmö. Summera dagens insats. Ja, det är en bra match. Vi gör en bra match. Vi börjar bra. Sen är det tråkigt att få straff. Men sen är det starkt av oss. Vi gör två snabba mål, vänder matchen. Men sen är de är tunga. Sen är det ganska onödiga mål vi släpper in. Men de är tunga och så vänder de den till 3-2. Det blir tråkigt. Mm. Du gjorde ett av våra mål idag. Beskriv läget. Det är väl... vi efter deras 1-0 så kommer vi upp och vi försöker trycka ner dem precis innan mitt mål, så har vi väl en ribba. Och sen får Chris tag i den utanför straffområdet, lägger den till mig. Jag tar emot den och skjuter mot första. Som jag får bra träff på. Mm. En veckas vila nu inför nästa match mot Mjällby på bortaplan. Mm. Vad ska vi fokusera på inför den matchen? Vi försöker fokusera egentligen nästa träning, nästa match. Det är väl egentligen... fortsätta jobba på träning hela veckan. Och sen så tar vi när matchen kommer och fokusera som egentligen fortsätta som vi gör det bra som idag. Det är det vi försöker fokusera på. Mm. Tack så mycket. Tack själv.